vi fått tillbaka bilen från lackningen. Japp. Och vad har vi nu att göra här på den här nu? Vi har, vad är det? Det är ungefär en och en halv vecka tills Elmia. Daniel, vad har du att göra? Ja, vi ska montera lite dörrar, grejer. Lyktor, fönsterrutor, allt. Ja. Och vi säger inte tiden vi kommer till Elmia, för det blir väl som du har sagt i alla avsnitt hittills, att det blir sent. Sent. Ja. Men då tycker jag faktiskt, grabbar, att nu kan inte stå här och glå. Är väg med och jobba nu. Ja. Det är bara ner där vid, ner i gruvan. Så, ja. Vi får se vad som händer. Ja, ett klassiskt kustomtryck är ju att ta bort handtagarna på bilen. Cleanare luft. Här lägger vi igen dörrhandtagarna. Lägger en plåt på insidan och ritar av den, klipper till. Passar in och använder magneterna. Sätter fast plåten och fixerar den och känner sig att ligger kant i kant. Rätt höjder, kollar med linjalen. Sen svetsar vi. Så punktar fast den först och slipar ner. Vi knackar och riktar om man känner att det är något och sen helt svetsar sen. Ja, här renoverar vi ju mätarhuset. Glaset var väldigt slitet och matt och spuckat, så beställde ett nytt. Men nytillverkat är ju alltid nytillverkat, så det passar inte riktigt. Så man slipar och passar in så att det funkar. Ja. Slipar lite till, ja. Ut så att det passar i huset och montera ihop det igen. Med mätarna och alltihopa gått igenom så att det funkar. Tvättat av och gjort rent allting och så montera ihop det igen. Mäta huset tillbaka på plats och så monterar vi en ny dashpad, så anpassar den, skär in och passar in på fastan innan vi går vidare till att montera vindrutan. Då använder man diskmedel, sätter dit gummilisten och klabbar ner den med diskmedel för att det ska gå lätt och smidigt att få i rutan. Så tar man in kabeln som man har och öppnar listen här när den rutan väl ligger på plats. Man får i den i plåtkanten. Så monterar vi med rutglim. Klappar runt så det är tätt och fint. Sätter man fast rutan och den lite ner i kanten. Passar bra på plåtkanten. Sen får man börja jobba med eltråden.
arbeta på. Jobba ner rutan i position. Nu är den på plats. Här är Morgos bilinredningar på plats från Skillingaryd och hjälper oss att göra ett nytt kabbskydd till bilen. De kom upp från Skillingaryd och gjorde det här på plats. I verkstaden hos oss så är service. Gjorde ett strålande arbete. Var det dags för att fixa till dörrarna och det är ju praktiskt att limma dit listerna när de är lösa. Så att här använder vi ett 3M-lim och kör på dem och tejpar fast listerna tills det limmet har torkat. Det tar ungefär 20 minuter för limmet att torka. Här har vi stiftat, här passar in dörren för stiftning. Ja, dörrarna är ju stiftade innan och så håller vi bara fast stift och fixerar det här och sen så skruvar vi fast det. Det brukar alltid bli lite små justeringar. Ja, man måste ju ta det väldigt försiktigt första gången när man stänger dörren så att, ja, så att det inte blir lackskador. Ska jag huven på plats så förbereder med huvudgångjärn och allting sitter där det ska och sen lyfter man dit den. Skruva fast den och kolla stifterna. Ja. Det stiftades ju innan det skickades på lack så för att underlätta monteringen när det är nylack. Alltså. Ja, stänga ner det försiktigt, var med och kolla överallt så att inte ta i. Ryker några färgfliser någonstans utan att det går fint. Ja, här monterar vi sidolisterna då. På skärmarna får man ju sätta dit dem innan man monterar skärmen för det är fruktansvärt svårt att komma åt. Passa in och få i alla 75 clips. Sätta på muttrar på baksidan. Nyp åt dem lite försiktigt och känna så att det följer linjerna som det ska. Monterar vi skärmen på bilen. Passa in den mot dörren och mot huven och se så att allt linjerar som det ska. Infästningar. Viktigt att man är många kan hjälpas åt och hålla. Monterar vi skuffluckan. Också stiftad och förberedd innan så tar vi gummilisten och totalt klart så. Skruva fast den och passa in det och stänga försiktigt och vara med överallt och kolla så att inte tar i någonstans. Gummilisten kan vara lite besvärlig att jobba med när den är ny så. Det är 2 dagar kvar tills den här bilen ska vara på Elmia. Och vad ser jag här framför mig? Ja, mattan är inte i. Klädseln är inte i. Herregud, motorn är i alla fall i. Men det har ju varit hela tiden. Men okej, vi tar det som är positivt istället. Då tar vi. Ja, det var det inte. Ja,
det var inte mycket. Dörrarna är ju faktiskt på plats, men det var den förra gången också. Jag ser att de här grejerna kom på plats och så ligger du där vid jag. Ja. Vad är det vi håller på med här nu där nere då? Där nere så. Vi monterar det sista på dashpaden. Jaha. Får dit de sista kromlysterna och så. Det är det vi, det och sen? Ja. Sen ska vi sätta sidolysterna, sen är det väl rätt så färdigt för inredning. Det är det, men var är inredningen någonstans där, ägaren? Ja, en del av det är här. Ja, det är en del här, säger han då. Men en del är inte här, nej. Okej, okej. Ja, ja, ja. Ja, men och jag ser att på fronten så har jag kommit dit lite plåta. Ja. Så har jag gjort, så det fattas lite den här fantastiska ljuskreationen som kör dit då. Mm, grillen. Ja, grillen. Är det så ni kallar det? Mm. Kommer väl så småningom i kväll. Ja. Kofångarna sätter. Ja, just det. Kofångarna har kommit hit, ja. Mm. Det ser jag nu, ja. De var inte här sist jag var här. Nej. Och de är nykommade och allting är då. Ja. Ja. Herregud. Nej, men det börjar få på det. Det gör det, ja. Blir det, vilken tid på torsdag blir rullar vinden här egentligen då? Så sent som så sent som, när stänger ni? 10 i 10. Ja, precis. Så det heter som det heter när man åker med tåget till Vigreda. Ja, ja, så är det då alltså. Ja. Det är bara att gilla läget och köra på. Det är bara att bita. Och, ja. Och det är inte för mycket sjukdomar, hoppas jag. Nej, vi har lite bortfall, men ja, ja. Jag låg i helgen och, ja, ja, ja. Och Daniel är hemma idag, ja. Och igår. Ja. Så det, men det är ju därför vi kallat in ägaren då. Ja, ja visst. Han står där och putsar, ja, han, ja. För att han kör någonting att göra. Ja. Men sen ska du på någonting som jag inte begrepp att det skulle på. Det här. Det här. Mm. De kom ju ut efter bakhjulorna och ja. Ut mot kofångarna. Okej. Okay. Ja. Bellflowers kallas det. Ja. Vad heter det, sa du? Bellflowers. Bellflowers. Ja. Bellflower var väl ett område i Kalifornien och Los Angeles. Det var populärt på 60-talet. Jaha, okej. Okay. Där är namnet. Ja. Och sen har vi alla listor och sånt här då. Sen är det bara också med de här fantastiska baklysen som kör på också då, ja. Mm. Ja, men det borde ju faktiskt gå. De är faktiskt färdigbyggda. Ja, det borde faktiskt gå. Ja men det har vi ju på, det har vi ju på video det att de är färdigbyggda. Så det är ju inget mer med det. Det är bara bulta på är det ju. Ja, ja. Ja, just. Ja. Så är livet. Så det är 2 dagar kvar som sagt, men se vad som händer. Syns du på armen? Mm. Det gör vi nog. Ägaren fick hjälpa till att sätta dit lite inredning, detaljer och lite småpill, sånt här tidskrävande som går också på enligt arbete när Daniel går hemma. Här monterar vi de modifierade bakljusen. Passar in dem. Mycket passar in. Det är rätt så bra att bulta dit dem. Eftersom vi använder originalpottan liksom så passar det rakt på. Ja,
Jag passade in huvudlåset och förberedde för grillen. Som jag blev lite bekymmer med eftersom skärmarna hade kommit isär lite sen allting påmonterades innan lax och stämde det inte riktigt, så det blev rätt mycket huvudbry och pyssel och få ihop det med bara timmar kvar till eldningen. Alltså. Det lät lite ångest, men det är bara att köra på. Det är så att lyckorna sitter parallellt och linjerar riktigt. Efter lite inpassande och filande så kunde vi till slut montera grillen igen. Jag fick ropa att det med folk hela tiden. Liksom. Få hjälp att få vända den och så fila och fixa och så sätta dit den och så flytta ut två par stor. Ja, men nu ska du ut och komma på plats igen. Ja, allt kan hända. Tjusningen med den. Det går inte enkelt. Ja, timmarna innan, Elmia, flyten lyser, här är vi på bilen. Vi är nästan klara vad jag förstått. Eller vad säger ägaren som sitter här inuti? Ja, det är sant. Och mycket ja, problem, va? Ja. Han har lite problem bara med att förstå startmekanismen. Annars är det faktiskt flutit väldigt bra, måste jag säga här med. Christian är igång här med lyktsajern. Det är nästan klart det också. Jep, säger han. Han är lite trött igen, bara lite, inte mycket. Men det här kommer gå. Eller hur? Det gör det. Det gör det. Det gör det. Vi fattas en person som ni märker. Och ja, lite manfall får man ju räkna med. Har man barn så kan man få med sig lite grejer hem från dagis så man blir lite sjuk också. Men bilen blir klar. Så nästa grej, Elmia. Så är det. Då har vi faktiskt lyckats få hit den. Ja. Ja, du är fortfarande smutsig på kinden, men det blev du över förmiddagen, så det får vara det. Ja, men då vi lyckades då alltså. Ja, det är så. Lyckades vi. Ja, ni sa ju att det skulle gå med manfall och hela köret. Ja, en är ändå hemma. Ja, visst. Ja, där är jag. Så han är jättelycklig han också. Ja, det är bara lite sista minuten justering, hörde jag. Ja, men det är ju flera timmar kvar. Ja, jo, visst är det. Så är det. Så, nu är det slut. That's it. That's it.